Kaftan, du har inte någonting? Vadå? Du har inte kommit på något? Jag var inte upptagen med råna kasinot. Oh, just det. Men inte för jag kommer på något riktigt. Har du? Nej, inte heller. Nej. Det är svårt, det där. Ja, men det verkar ju som att det typ börjar dyka upp ledtrådar och grejer nu, så det kan bara slås i ansiktet så småningom. Mm, precis. Kanske det... inte som de rånarna, eller som de banditerna försökte göra med dig, men på ett trevligare sätt slås i ansiktet. Ja, precis. Men det hade varit väldigt bra om vi kunde på något sätt hitta den gamla staden. Är det någonting där, eller? Alltså det mesta är ju bortsprängt. Det finns några hus, kommer jag ihåg, som var ändå någorlunda skick. Men det är kanske så här... Hej! Hej! Det kanske, eftersom att du säger att de har tappat minnet och grejer, det kanske ändå liksom hjälper dem att få tillbaka minnet eller någonting. Det är sant. Ja. De kanske kommer ihåg saker om jag visar dem gamla stan. Ja, de har inte, alltså, de har inte riktigt reagerat på mer än att du är typ galen när du pratar om det, men om du visar det med konkreta bevis liksom, det är ju en annan femma. Ja, precis. Men det kan ha mycket mer till att finnas byggnader som, alltså, det står på huset, vem som äger det. Och då är det ju liksom någons namn här. Så det borde ju vara svårt att säga emot det. Ja, jo, precis. Ja, vi får knäcka den nöten och se ifall vi kommer på någonting. Ja, precis. Jag ska lägga av mig stadens guld, tänkte jag. Kräftan, jag förlorade pengar nu. Jag hörde någon som drack någonting. Hörde någon som drack? Ja... Jag tänker mig den enda gången folk brukar dricka det är antingen inne på saloonen när man får gratis vatten eller en så här ninja momomofasaft. Jag tänker ifall det är någon som springer runt i osynlig. Ja, men jag tror inte någon håller på med något suspekt just nu. Jag har alltid ögonen öppna. Ja, jag har alltid ögonen stängda. Ja, det är ju en fördel i sig. Varför håller du din hatt? Är det marknadsföring eller? Ja, köp en hatt hos mig för endast 5 mynt. Jag har en hatt. Varför har du en sheriffhatt? Jag fick Hubbes, tror jag. Just det, jag fick den av Hubbe och sen så gav jag den till Kanto och sen stack Kanto. Fan, alla mina sheriffer bara överger mig. Ja, förutom jag och Lindå. Ja. Men nu är det min kill i staden, så man behöver inga sheriffer längre. Så... Nej, det är sant. Det är därför jag brukar ta semester ibland. Fast jag gillar min sheriff här. Ja, du passar den faktiskt. Fan, jag är typ taggad nu på att få fler ledtrådar och grejer, men fan, det finns inget. Det bästa hade ju varit, alltså, tänk få visa upp den gamla staden. Jag vill se den gamla staden. Nu har du ju pratat om den gamla staden. Vi har läst om den och grejer. Fan, nu blir jag taggad på att liksom se den. Ja, alltså du måste få se den. Alltså, det... Eller, alltså... det är det som är kvar av den. Ja, alltså den är inte jättevacker just nu. Men den, en gång i tiden var den vacker. Men om Kibs fortfarande lever. Ja, det är ju sant. Hmm. Vad är Hibs då egentligen om inte han är kidnappad? Ja, med tanke på att han gick vilse ner i spindelgrottan så kan vi inte lita på att han ska komma hem igen. Har det talats om konstiga zombies? Konstiga zombies? Vi kan sälja den där konstiga zombien till er om ni vill. Det är en superzombie. Ni kan träna den. Ni kan få den. Ja. Till rätt pris, såklart. Ja. 10 guldblock. Jag läste i en bok någon gång, det finns vissa konstiga zombies som man kan typ så här, jag vet inte, typ experimentera på. Slå inte häst. Ja. Är det en hallå, vi har hittat en superzombie. Okej. Nej, vänta. Grey Wolf, kom. Vi stänger in han i mitt hus.
Ja, putta han till mitt hus. Putta nej, men ja, då vill vi ha en hitterland för han också. Ja, ja, ja. Va? Nej, vänta. Okej, vi gör så här. Vi puttar han till... Vad fan är Greenwolf här? Greenwolf. Men alltså, han låter ju inte som en vanlig zombie. Nej, det är en lustig zombie. Jag brukar inte zombiesar ha liksom uppe armen också och vilja attackera på. Är det där som äger pistolshoppen? Jo, exakt. Det är han. Ja... Ja, Hornet, det här låter som att det här låter som någonting som vi borde ta för. Vad fan, alltså han kanske finns där under liksom. Ska vi inte bara tvätta han typ? Vad är det där? Varför? Va? Hallå! Hallå! Greenwolf, vad fan är ju? Men det ser ni alltid. Jo, men den här är annorlunda. Om ni ska göra experiment så kostar det. Varför är ni nära zombie? För att vi hittar honom först. Vi måste men ser du inte, han har inte uppe sina händer. Vanliga zombies brukar ha det. Nej! Oh, stopp, Hobbeling. Vänta, är det... Vem dödade? Men då ska vi döda honom? Nej, alltså jag tror han bara är skiten. Liksom. Vi får ta och tvätta rent det där. Jag tycker att vi dödar honom. Har han något i halsen? Han kanske behöver något att dricka. Jag tycker att han blir så experimenterad. Är ni säkra? Jag har lite exklusivt dricka. Ja, men fan, vi testar tvätta honom. Vad skadar det liksom? Ja, men han går in i salonen. Han gick in i salonen! Han vill köpa skott! Vi testar döda honom, tänker jag. Ja, du vill ha lite morötter? Absolut, fan. Vi får gillar zombies morötter? Va? Ingen aning. Nej, ibland får man morötter av dem. Han verkar gilla dem ändå. Han verkar glad. Oj! Men du, han vill inte ha det. Vad fan? Men han verkar vilja följa efter och så ska vi... Tia, kan inte du tvätta av honom? Jo, jag har opererat folk förr, så varför inte tvätta folk också? Operera bort en zombie. Det är zombie. Ja, ge honom en spa-behandling. Ja, jag svarade han. Ja. Det är ganska mycket död hud på den där kroppen ser ut som. Får han nog. Ja, men dina bläckfiskar tar väl hand om det? Gör de inte det? Ja, ska vi sätta honom i bläckfiskbadet? Ja. Se om han mår bättre då. Men då får ni inte titta på, för jag tror inte han vill visa sig så. Åh, kolla Greenwolf här inne med. Vem är den äkta Greenwolf? Men de här händerna uppe. Greenwolf här inne. Men kolla, de håller uppe händerna så här konstigt. Jag tänker, jag är inte den. Tänk, fiskarna tar hand om det. Okay. Hallå, går det bra? Det låter ganska... Det låter som att det händer. Ja, det är bläckfiskarna tuggar inte allt på honom just nu. Nej, okej. Okay. Jag vet inte vad det är som händer med honom, men han är konstig medan han badar. Okej, okay. Men han rör på sig och så fortfarande. Ja. Det lät lite osäkert, tycker jag. Ja, det lät lite osäkert. Hallå, Greenwolf! Eller vem det är? Är det bara? Va? Kom ner hit! Vänta, var är vi? Var ska vi? Vänta, ja, här nere tror jag. Vad är det här? Vart är det? Vad? Greenwolf? Greenwolf? What? Vad? Har du blivit en zombie? Det är en lång historia. Vad har hänt? Det är en lång historia. Ja, vi har tid. Vi vill höra den här historien. Ja, det är bara läge. Hur tappade du rösten och grejer? Och hur såg du som en zombie? Dina bläckfiskar är ju kylsam. Ja, det var inte magiska bläckfiskar. Mysigt, kan jag säga. Den största frågan av allt är ju när öppnar din skottbutik? Sant. Ja. Ja, det var det. Jag var ute på äventyr försöka fixa lite extra skott. Jag sålde ju slut direkt. Aha, och så typ började jag bli sjuk typ. Oh. Och sen minns jag ingen mer. Och så du har bara vandrat runt liksom och... Ja, som en zombie. Det är kul att ha dig tillbaka. Ja, jag vill gärna se runt.
Ja, vi kan ju visa. Varför står vi i en jävla bassäng? Ska vi inte visa vad som har hänt i stan? Ja, vi har jättemycket som har hänt av oss. Vi har försvunnit länge nu. Och vi har 100% brytt oss. Ska vi visa honom fåret? Är det någon som vill sova eller? Oj då. Wow, shit. Är det någon som kan sova? Jag kan gå hem och sova. Va? Oj, jäklar! Wow! Då är man samma version. Du vinner! Ja, det är perfekt. Perfekt stereo. Ja. Jag trodde att någonting blev fel. Men sa de det samtidigt? Ja! Samtidigt med stereo. Jag hörde inte ens vilka det var. Jag reagerar. Det var Martin Bumoris. Jag reagerar först, jag tror det var bara en som sa. God morgon! God morgon! God morgon! Vad såg du sist? Vi kan väl visa banken som blivit rånad en gång. Jag märker ett skitstort torn till exempel. Ni kan gå dit och kolla. Ja, just det, det är badrumstorna. Det är för att kompensera för någonting annat, vet. Sprayn och liksom. Ja, sprayn som bygger. Ja, exakt, sprayn bygger. Sprayn bygger. Just det. Många dörrar som knarrar här. Man måste smörja in de här gubbarna. Har alla blivit zombies nu? Eller vad är det som händer? Jag är lite för nära Greenwood. Ja, Greenwolf. Ja, det är för nära. Efter du varit en zombie så tror jag inte din syn är så bra. Så varsågod. Ja, men det är nog det närmare. Jag tror du behöver se hela tornet. Ser du högt det? Jävlar. Jag menar, vill du inte se hur ditt gamla hus ser ut? När jag kollar på det så kommer vi alldeles strax. Glasögon make wonders. Vi ska bara kolla så att sanden inte rör sig här. Ja. Sus. Alltså vi har gått typ 5 meter, alltså det vi kan väl gå till tåget. Ja. Här har vi ett stall, här har vi en bank som blivit rånad 2 gånger och som stängde den. Borgmästaren. Här kan man förvara sina hästar. Ja, men Greenwolf vet ju om, han var ju med i staden. Ja, just det. Men det har blivit större. Det viktigaste är kasinot, det är här borta. Salonen har blivit större. Ja, han sa plopp. Då har kommit ut en tavla. Med ord en tavel. På. Tavelord. Ja. Gårdförsäljning sker utanför. Tavelud. Tavelud. Ullrabatt. Uh-huh. Va? Står inte min reklam kvar här? När vi rensar det. Den tog vi kanske väck. Du hade ju varit business. Du bor mest i Rona med honom. Nej. Va? Okej, bra. Jag är lite osäker, vi brukar råna folk som inte. Ja, jag tänkte det. Jag tror jag är den enda som köpte från Greenwolf innan han stängde ner sin butik. Ja, men jag visste ju inte ens att det var öppet. Jag satt och väntade på den butiken i flera dagar. Och så kom han aldrig tillbaka. Och sen blev han en jävla zombie. Alltså, vi bara så jävla otur. Sålde till 3 personer. Sålde slut alla skotter. Yay! Fy fan. Ska vi visa honom polisstationen och där man finner en massa pengar? Ska vi sätta han i fängelse? Ja, är inte det lite av en tradition för allt nytt folk som kommer? Fast han är ju han gammal. Han är inte ny, folk, han är ju ja, gammal. Ja, har vi något gammalt fängelse han kan sitta i? Ja, vi kan ta nya människor i fängelset. Ja, men har du inte suttit i fängelset? Ja, kom här, Badanke Dank. Han att sitta i fängelse? Ja, Badanke Dank, du kan komma in. Staden och sitta där. Kraftans säng liksom. Men jag har Badanke inte Dank. Någonting. Jo, men kom här, Badanke Dank. Men alla brukar sitta en natt i fängelset alltså. Men de då? Och just ja, men de det där är Badanke Dank. Det var det första som hände. Kolla, det är inte så farligt. Kolla, till och med borgmästaren sitter i fängelse nu. Ja. Åh, sitter borgmästaren i fängelse. Ja. Jag gjorde det. Varsågod. Varsågod, stick på. Och grattis! Hej, Badanke Dank. Yay! Men alltså, vi måste ju använda fängelset, annars går ju skattepengarna åt fanders. Ja, det är så. Vi måste betala skatten eller fängelseskatt.
Nej, vi skattepengarna går faktiskt i byggen och sånt också. Ja, okej, okej. Okay, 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 ja. Men Green Wolf, vi har någonting precis i din smak. Om du hänger med här in i kasinot. Du som ändå sålde skott och vapen och grejer. Nu så, kolla här. Har han ett vapen med sig på sig i sig? Ja. Det måste han väl ha. Ah. Ja, titta där. Är alltid jag kan redo. Redan redo alltså. Haft i fickan hela den zombietiden. Alltså. Välkommen till Bullseye. Här kan du betala ett guldmynt så får du ett skott. Betalar du ett rent guld så får du 12 skott att skjuta. Eller du får inte skotten. Men du får skjuta så många skott. Och om du träffar Bullseye så vinner du 2 stycken rent guld. Perfekt för att få ekonomin igång igen när man kommer tillbaka till staden, va? Ja. Att man bara skjuta rakt fram. Wow! Lätt som en plätt. Ja, liksom, det är lätt som en plätt, säger du. Ja, men fan, det är bara att köra. Alltså, fan. Jag måste hämta pengar dock. Ja, det är lugnt. Vi väntar. Ja, vi väntar, det är lugnt. Ja, jag väntar intensivt. Okej. Nej. Ja, den togs upp av hoppen, vilket är där den ska vara. Okej. Okay. Perfekt. Yes. Ett rent guld. Ska vara där. Nice. Men vänta, var det någon som tog upp det? Ja. Jag tog det. Okej, okay, bra. Ja, du har 12 skott. Har du 12 skott på dig? Nej. Kan jag få? Någon ger han 12 skott. Jag kan. Jag gav bort alla mina till Lind. Jag borde börja sälja skott här uppe. Och det är en bra idé faktiskt. Ja. Det står att jag får 12 skott när jag... Betalade, hallå. Man får skjuta 12 skott. Okej. Okej. Men skjut då. Du träffade hans. Du missade. Du träffade nästan. Och om du träffar tavlan så lyser underdelen bara som där. Du har gett det här. Fin! Det var skitnära också. Bara. 4. 5. Sex! Sju! Åtta! Nio! Vad fan? Tio! Elva! Tolv! Ja! Pengar! Ettans! Det var nära var det, det var nära. Lycka till nästa gång! Ja, det är bara ett mynt kan du kasta på den och vinna 2 attacker. Jag fick höra av Lind att den var jätteriggad. Eller, alltså, kasta på här. Ursäkta, ja, exakt. Ett mynt på den och du kan vinna 2 attacker. Mynt! Tyst! Du behöver få 3 rad. Och första, andra, bakom! Okej, då kista den över dig. Vad sa du? Vänta, ska jag inte få 3 tackor? Det är bara 2. Men 2 tackor var det här. Aha. Ja, men då så. Tack. Och så går han. Vilken jävel alltså. Och Lind säger precis att det är riggat med. Jag gillar också både det spelet och det spelet så gjorde han profit ändå. Ja. Kom, Grever. Gröna vargen fåret. Green Wolf, Green Wolf. Det fanns ett får här som var grön som heter Green Wolf. Vi måste ta reda på den. Men vadå? Har Green Wolf blivit en sköldpadda? Heter den Green Wolf? Jag menar, om den riktiga Green Wolf kunde gå från zombie till människa, då borde väl ändå liksom får Green Wolf kunna gå till en sköldpadda liksom. Nej, det är ingenting med det, jag lovar. Det där är inte jag, okej. Okay. Vadå, kan du bara vara en zombie? Oh, just det påminner mig. Jag har något sjukt stort att berätta. Va? Va? Ja. Men alltså, du var zombie? Ja. Jag upptäckte något stort att du när jag var zombie som kommer förändra allt. Ja, men det här. Alltså, det här det är vad jag kommer ihåg. Va? Men då måste vi samla alla. Ska vi samla alla? Vad försvann? De klättrar upp på berget. De klättrar upp på berget. Lättar dem. Okej, vi går hem. Vi springer till staden så länge. Ja. Mm. Kom. Hallå. Nu har jag en sak att säga. Vad har du att säga? Eller jag hörde att Greenwood skulle säga någonting.
Ja. Och vi har snackat om att det här podiumet inte har en funktion. Nu ska du fasen få en funktion. Upp där och snacka istället. Oh. Bra, okej. Okay. Jag har alltid undrat varför det var ett podium där redan. Ja, det var Lin som satt ute. Okej. Okay. Jag upptäckte något skitstort när jag var zombie som kommer förändra allt för hela er, alla er. Ni bara måste höra det här alltså. Ta med honom till spat, kom igen. Jag tar honom till spat för min grej. Jag tror han är arg på mig. Varför är han inte att säga ens? Spot. Jag vet inte, men vi måste ta reda på det nu. Vi skulle inte vänta att falla, vi skulle låta det här prata. Ja. Vad hände? Greenwolf, hör du oss? Hallå, är det där Greenwolf? Han vill till spat. Ja, men han blev ju ren sist. Kom ner till spat. Nej, ja, okej. Greenwolf, du var så duktig. Nu, aj! Nej, aj, han efter mig nu! Okej, vänta, akta. Kom ner i spot. Kom, Greenwolf. Han vill inte gå ner. Vi ska få bada igen. Du, aj! Att det snubblar det. Du vet på mig. Här, kom. Nej, nu bytte han. Ja, men jag tror det. Han går upp igen. Vänta, nej, hallå, kom tillbaka. Aj! Vänta här, zombie, ner. Varför är du så aggressiv? Vad håller du på med, Greenwolf? Alltså... Dammit. Yeah. Det känns som att det Greenwolf skulle säga hade kunnat hjälpa oss. Ja, jag funderar lite på liksom så här... Tänk om det var att Greenwolf hade liksom fått tillbaka sitt minne och tänkte precis liksom beskriva exakt det jag har beskrivit hela tiden här. Alltså jag känner mig väldigt trött nu medan jag knappt har att tänka. Jag tror vi försöker drömma om det och se ifall vi kommer på någonting. Ja, precis. Och se ifall vi kan sätta ihop ledtrådarna imorgon kanske. Ja, exakt. Ja. Yeah. Vi har ändå kommit en bit idag. Vi får ta det lite per dag liksom och se var vi kommer. Precis. Så får vi gå och lägga oss så länge. Ja, det är det bästa. Ja, vi löser detta kraften. Godnatt på dig så länge. Ja, godnatt Vinje. Godnatt.